Hej! Välkommen till vloggen. Hej. And now we're gonna stop being creepy. It's kind of pervy. Ja. Ja. Lite promenad, det var skönt. Ja. Nu är det snö minsann. Vi vill ha haft snö hela julen. Eller jag vill ha haft snö. Ja, det är mitten på januari. Det är bra. Ja. Ja, då säger jag tack för att ni kollade på julvloggen. Ja. Ja. Vi hade både roligt och jobbigt när vi gjorde den. Ja. Fågel. Ja, inte om de syntes. Det var fåglar i alla fall. Och nu vet vi inte, vi har väl inget så här jätteplanerat. Nej, Ehm, egentligen hoppas vi på att man ska kunna vara ute mycket mer. ja, hur ska vi gå? För nu möter vi. Det här är not really the weather. Klipp. Oj, hamnar du på den sidan. Ja, Det gick fort. movie magic. Ja, Varför får jag aldrig in dig för? jag vet inte. Kanske om du håller istället. Vad ska jag hålla pinne? Var det bättre? Får du försöka sikta in dig. Vart är jag? Jag går för nära. Då syns jag inte. Jag måste gå 2 meter bakom dig. Jaha, det är fint. Ja, nej jag vet inte. Ja. Ja. Alltså, ja, något planerat har vi väl egentligen. Du vill ju ha det där spelet. Ja, vi får se när den kommer åter i lager. Ja. Den försvann. Ja just det, jag kanske har en... Ja, lite att visa. Och, ja, jag har nog en grej att visa också. Jaha. En hål. Jaha. Det visste inte jag. Vad är det för något? Nej, det blir en överraskning. Ja, det blir någonting då, eller? Snart, eller? Ja. Vi kan fixa lite movie magic. Så kommer det inom någon eller ett par veckor i alla fall. Ja. Ja, senaste var ju klippet som jag glömde bort. Låg på fel kamera. Ja. Hamnade inte med i kamerarullen på videoprogrammet. Nej, vi har inte utnyttjat den kameran så mycket. Vi ska försöka göra video så vi kan utnyttja den också. Den actionkameran där som vi. Det blir toppen. Ja. Ja, nu är det mat i... Norrköpingsandarna. Kolla, det kommer ju i flock. Det är kö. Ja. Och de håller avstånd också. Nere från ån, ända hela vägen upp till matstället. Japp. Det är nice. Och där är det en liten bird feeder. Jösses. Jäklar vad det kryllar. Ja. Jösses vad fler det kommer. Hela gräsmattan full. Så har de en reträttväg där borta. När de går tillbaka, när de är mätta. Men att de går därifrån, att de stannar inte och vräker i sig allt. De som är mätta går väl tillbaka och simmar. Ja. De äter inte mer än de behöver alltså. Nej. Det är för att de vet att det finns mat där. Oj, oj, oj. Inte som vi räknar. Ja. Jaha, och jag förstår det slutet. Ja, det var lite avbryt där för naturprogram där. Ja, du var tvungen att titta på andarna. Ja. Men... Vi har inte haft något spökprogram. Nej. Det skulle man kunna ha kanske någon gång.
Lite cleaningprogram kommer det troligtvis. Ja, det är där vid 2021 här. skafferiet som Ja, aldrig blir ordning på. garderober som fylls upp. Ja, och sen din lilla hål då kanske också. Ja, det blir en minihål. Den kommer inte ta många minuter alls. Men... Och sen skulle vi försöka igen med en podcast då. Ja, jag ska se om vi kan lyckas köra. Vi provar med den stora mikrofonen och sen jobb. Ja, Får vi se om det blir podcast av det. kanske lite mer... Ja, vi får se vad vi ska prata om, det vet jag inte. Det får ni se. Ja, Ja. det är toppen. Ses nästa vlogg då. Hej då. Hej då. Det är så.